på spåren upp där med Leif Malmö till Hummerstad. Och vi har hittat en loppis här och lite verksamhet. Där står en tjej. Hej! Vad heter du? Hej! Vad sa du? Vad heter du? Lena Fredriksson. Jag har ju noterat att det är en loppis här. Mm. Och sen är det en pizzeria och sen har inte vi hittat någon mer verksamhet. Ja, det är en frisör där borta. Det är en frisör också? Ja. En ung tjej som har startat en frisörfirma där. Och vad heter du? Sara Varodell. Hur går det att driva frisörsalong här i Hummerstad? Fungerar det? Ja, det går framåt. Det går lite trögt, men det går framåt. Du flyttade in här? 2 år sedan. Men hittar kunder hit? Eller? Ja. Ja, det tycker jag de gör. Det är vissa som är lite fega i början och inte vågar prova, men det tar sig. Det tar sig sakta men säkert. Vad pratar man om när man kommer hit? Det vet man ju att man sitter och pratar om det ena med det fjärde. Men man pratar ingenting om framtiden när de som är här? Nej, men det var många som säger att de önskar att det kunde bli lite mer och att det går bra för de som är här och jobbar. Det är väl det de säger. Jobbar du här varenda dag eller? Måndag till fredag. Ibland lördagar. Efter förfrågan. Jätteduktig, jättetrevlig, ung och pigg. Och tycker det, ja, det är hennes första liksom. Hon är inte så gud, vad kan hon, eller strax över 20. Och då tycker jag det skulle vara jättekul om hon fick fart på det. Så att folk kom dit. Då skulle det också bli levande här. Och sen pizzerian då. Han har ju gjort i ordning där inne så man kan sitta där inne nu. Det är mysigt. Han har gjort om. Och så jag då med mitt loppishantverk. Ja, allt möjligt egentligen. Lite av varje. Men det är det som finns kvar efter att motorvägen försvann 2010. Ja. Ni har ingen matvarubutik och sådär. Det är ingenting så. Nej. Men... vi hörde ju också att ni har ju satsat, eller alla här i Hummerstad gick ihop om den här med gång- och cykelväg till Enköping. Är det enda som har hänt det nya efter att motorvägen försvann då? Ja, mig veteligen. Jag vet att Svenska kyrkan har, det är väl för barn och så de äldre kan gå och äta sopplunch och sådär. Och jag är ordförande här i Tilling och Södra Åsunda församling. Och så bor jag här i Hummerstad, gjort sedan 1972, byggde vårt hus. Har du märkt någon förändring efter att motorvägen försvann här med invånarantalet och församlingsspår och sånt där? Har det minskat eller är det på samma nivå? Ja, det har inte hunnit blivit så stor skillnad därför att vi har ju inga tomter för att bygga nya hus som man säger. Men jag tror heller inte att folk har flyttat härifrån, inte märkbart. Ja, jag är ju alldeles ny här men kommer med kanske då lite ögon utifrån och måste ju sätta mig in i förhållandena här. Men det är klart att det finns ju allmänna tendenser i samhället att det som har med gemenskaps möjligheter inte finns ute på landsbygden och inte i tätorterna heller, eller de blev färre möjligheter. Det finns ju naturligtvis, men vilket kanske har med individualismen i samhället att göra. Men där behöver alla goda krafter göra sitt till, och i kyrkan har vi ju goda möjligheter att vara inte minst generationsöverskridande. Nu ska vi snart ha en lunch här där både småbarn och föräldrar och pensionärer deltar gemensamt. Alla tycker det är jättebra det här att du har hittat på det och det. Men sen blir det liksom inget mer. Sen åker de till Västerås och till Enköping. Så att nej, jag vet inte varför. Har du några tips och idéer på hur man ska kunna utveckla Hummerstad? Ja, jag har massor. Ja, man skulle kunna hitta på någonting liksom, så att byn håller ihop. För det känner jag att den inte gör på så sätt. Liksom. Nu är jag inflyttad här så jag kommer få alla i huvudet. Men jag är gärna så här för... Jag börjar ju med det här då för att jag har min gamla mamma. Och då så har jag... Tanterna här på min sida, de är gamla, över 80 många.
Och de tycker det är långsamt. Och då har det blivit att de kommer upp hit och så vissa lämnar då några strumpor eller någonting och som de får ha här. Och sen kommer de upp med kaffebröd, sitter vi och fikar. Så det har blivit liksom, vad ska man säga, lite, ja, vi hänger lite här då när det är bra väder. Och det tycker de är kul, det vet jag. Det tycker de är jättekul.